Efter något varv här så ska vi väl kunna klura ut också de olika klasserna. Anders Edlund, Peter Överman, Tony Berggren, Tommy Falk, de fyra går i A-klass. Som tredje man här, men det är alltså inte rätt. Vi såg själva att han startade väldigt långt bak. Bergvind där som kommer iväg bäst. Vad som händer på det här första utvarvet. Och ni ser att det är mycket vatten. Den Langford går upp där en placering, men blir väl omkörd. Eller klarar han sig där.
fort ner mot inbromsningen där efter flygrakan. Lätt och kaka till det hela. Och lörramschassin. Och det där utvecklades att det är vanligt på de flesta banorna i England. Det enda som kunde var snabbare faktiskt var formen. Det är ju märkligt. Simon Bergeving. En bra start, men jag tror att det är Lasse Sundman ändå som tar hand om ledningen. Ja, ja, det är det. Det är förklagligt nog lite svårt att se på grund av andra gångtron som täcker rätt bra. Oj, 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 vad är det? En bil som håller till höger lite grann och blir omkörd av åtminstone tre bilar som jag kunde se. Ska vi kunna få